Det här är Torbjörn Sassersson för News Voice och jag sitter här på Mallorca på ett hälsocenter som heter Casper Nuts. Det ligger någon kilometer från Sóller, en stad på västkusten på Mallorca, och vi befinner oss på kanske, vad kan det vara, 300 meter över havet. Något sånt, och jag ser ut här över staden, bergen, dalarna och ett bergsmassiv. Det är fantastiskt vackert här, det är nästan obeskrivet vackert. Man ser ut över havet och man kan inte riktigt se vad havet går över i himlen. Det är något dis som ligger där ute. Det är varmt och behagligt i mitten på oktober eller början på oktober. Och jag sitter här med Kerstin Unger Salén som är skribent och har skrivit flera artiklar om hälsa och cancervård för News Voice, och det här är första gången jag träffar henne på hennes hemmaplan. Och ja, om du berättar någonting om dig själv, vilken bakgrund du har, hur du kom in på det här med hälsa. Ja, jag flyttade hit till Mallorca för 30 år sedan och jag kom hit för att jag hade hittat en gård och jag ville gärna driva gård och jordbruk, ett ekologiskt jordbruk här, och ha djur. Och samtidigt så målade jag på den tiden, så jag var med i ett målarkollektiv i Deja och ställde ut en hel del. Och sen blev det mer och mer inriktning på miljöfrågor. Jag startade en miljörörelse som hette Mallorca Goes Green. Och jag är väl allmänt aktiv inom miljörörelsen, som är ganska aktiv här på ön. Och sen fick jag då cancer för 16 år sedan och lyckades bli fri från den utan att operera eller göra cellgift och strålning. Och jag lovade mig själv att hade jag hållit mig fri från cancer i 10 år så skulle jag börja göra mina egna efterforskningar och skriva och informera människor. Och det är vad jag har ägnat de sista 4 åren, kan man säga, åt att skriva på min bok och sätta igång en blogg och skriva om det i News Voice. Och det visar sig att det finns ett stort intresse och många börjar väl inse, liksom jag, att det finns andra möjligheter än kanske den moderna skolmedicinen erbjuder, som är mindre giftig och som också kan ha väldigt positiva resultat och långtida resultat. Så det är väl det jag brinner för just nu, det är att försöka att informera människor om vilka möjligheter det finns att förebygga och läka sig själv från cancer. Nu flyttar vi in här för att det är så mycket blåsljud här. Så vi går in här i Kerstins kök och hundarna. Ska ni följa med in? Ska ni komma? Ja, de kan inte komma efter. Eller ska vi stänga? Ja, det... Stänger, de kan vara ute. Så, okay. Hej då. Här var det lugnt. Ja. Jo, du berättade om hur du kom in på det här med hälsa och så. Men vad var det som gjorde att du flyttade hit för 30 år sedan? Jag tror att jag har alltid längtat till Medelhavet och jag har också längtat efter att ha en egen gård. Och jag har alltid älskat att plantera och ha djur. Så det var helt enkelt en barndomsdröm som så småningom gick i uppfyllelse. Mm. Och du har djur och du odlar växter. Lever du på jordbruket här? Nej, det är inte en kommersiellt jordbruk, utan det är självhushållning. Och vi försöker i mesta mån att använda oss av de produkter. Det är ju jättetacksamt att ha en trädgård här på Mallorca för att allting växer och frodas. Och vi gör permakultur och använder gödsel från hästarna och fåren. Och använder organiska material som vi återlämnar till jorden. Och det gör att det sprakar och växer så det knakar här. Mm. Jag fick ju smaka en frukt här. Vad var den hette? Persimon. Persimon, direkt från trädet. Och huset är från, var det 1400-talet? Ja, det stämmer. Det är ett jättegammal olivgård.
en riktig bruksgård där man producerade mycket olivolja som var verkligen guld på den tiden. Och nu kan man väl säga att guldet börjar komma tillbaka för att folk uppskattar att få en bra olivolja i sitt hushåll. Och vad är det för kursverksamhet du har? Vad är det, vilka är det som kommer hit? Vi har mycket yoga, så de hyr huset och vi har inriktat oss på att ha grupper som är mest från Sverige och det är yoga och hälsogrupper. Sen är det personlig utveckling ibland eller också så har vi, håller jag i kurser för cancerberörda. Berätta mer om cancerberörda där. Ja, vi ska ha en kurs nu här i april, vi har haft en. Och det är alla som vill veta mer hur man kan förebygga cancer eller som har haft cancer och vill försöka göra vad de kan för att slippa få det tillbaka. För då är det mycket allvarligare. Eller de som har cancer och vet att de behöver göra någonting själva. Att det räcker inte kanske med bara gifter utan man måste göra någonting för att stödja kroppens egna läkningskapacitet. Så du menar att det behövs lite såna här skolmedicinska gifter för att bli av med cancer? Nej, egentligen. Det beror på, jag säger inte att man måste utesluta det. Det gjorde jag. Jag tror på ett protokoll som många skulle kunna erbjuda som är diet och visualisering och uttaget leverrensning och sådana saker. Och jag tror många skulle kunna bli fria från sin cancer den vägen. Jag vet att det här går stick i stäv mot vad skolmedicinen säger. Men jag har egna erfarenheter och jag känner många som har gjort det. Sen finns det ju också ozonterapi och hypertermi och andra saker som man kan komplementera med. Men man kan även ta sina cellgifter och sen verkligen ägna sig åt att försöka bli ren igen från gifterna. För det är otroligt starka gifter som man använder. Och det räcker inte med att bara ta bort tumören. För det är en symptom. Man måste ta bort de underliggande orsakerna till varför man får cancer. Som jag förstår det, när man använder sig av kemoterapi så är det att man tar en giftkur då som ska eliminera cancern. Men anser du att den kan fungera i vissa fall eller är den, kan den uteslutas om du bara säger vad du tror? Jag tror att i vissa fall kan den vara användbar. Men egentligen bara som ett komplement till att man rättar till det som har orsakat cancern. Och det är ju inte tumören som orsakar cancer, precis som snuvan inte orsakar att vi är förkylda. Utan det är en väldigt allvarlig signal på att någonting har gått väldigt fel i kroppen. Så kör vi en bil och den röda signalen börjar och lysa, så åker vi till ett garage och ber dem att titta efter vad är det som gör att signalen lyser. Vi slår ju inte sönder varningslampan. Men när det gäller tumörer så verkar det som man inriktar mest på att slå sönder varningslampan, vilket är tumören. Och det är väldigt, tycker jag, närsynt eller trångsynt sätt att se på en sån här systemisk sjukdom som det faktiskt är. Och om du försöker, jag förstår att det är svårt, men om du skulle försöka sammanfatta, vad skulle de systemiska problemen kunna bestå av? Ja, redan på 30-talet så fanns det ju en Nobelpristagare, han fick 2 eller 3 Nobelpris, Otto Warburg. Och han tog och la vanliga celler på en petridisk och såg vad som hände när de inte fick någon syre. Och vad som hände var att de övergick från att vara aerobiska celler till anaerobiska. Och det betyder att de klarar sig genom att inte använda syre. Så det var en direkt länk. Syresättning av cellerna är A och O för att hålla dem friska. Det är i cellerna som vi skapar den energi som vi lever av. Det är vår vitalkraft kan man säga. Och den skapas genom syre och genom alltså en kombination av syre och glukos eller fetter. Och saknas syret så måste cellerna hitta på en annan metod för att överleva. För att allt i kroppen vill överleva. Det är det vi är försedda med från början av livet. Att
vi har överlevnadsmekanismer som träder in. Så cancer, hur konstigt den låter, tillåter oss kanske att leva längre än om vi inte utvecklade de här cancercellerna. Jag säger inte alls att de inte är ett problem. Men det är mera vad som har hänt under vägen. Och det finns många effektiva sätt att försöka förebygga cancer som tyvärr inte är kända för allmänheten. Mm. pH-värdet är en av dem. Att gå på promenader, att se till att man får motion och att man andas ordentligt. Och att man inte har försurning i kroppen ger en rad andra effekter som är väldigt positiva för att förebygga cancer. Socker ska man absolut försöka undvika, etc. Är du inne på det här att cancer kan vara mikrosvamp? Jag har läst ganska mycket av vad han Simoncelli har sagt om det. Han behandlar ju sina patienter med bikarbonat som han injicerade. Och vad som händer när man tar bikarbonat är att pH-värdet förändras och man får höga basiska värden. Och då visar det sig att vad virus och vissa dåliga bakterier och även cancerceller, de trivs. De kan inte överleva egentligen en högt basisk miljö. Så han menade på att det är en svamp som, och faktum är att candida-svampen uppträder exakt på samma sätt som en cancer gör. Så den livnär sig på socker och den trivs i en syrefattig och försurad miljö. Så det finns mycket jämförelser, men jag är inte den person som kan uttala mig om det är sant eller inte. Men svamp, candida-svampen förekommer alltid där det finns cancer. Alltid. Och det finns ju ny forskning som visar att man har hittat virus i cancertumörer. Men då menar man att viruset har kommit dit efteråt. Känner du till någonting om det? Nej, men man kan ju säga att både virus, bakterier och svamp och cancerceller, de liksom gillar samma miljö. Så när man rättar till den här miljön, de har också blivit frisk i övrigt mycket bättre. Så det är en antikancerdiet, den håller undan diabetes och fetma. Den ser till att man inte lika lätt blir förkyld eller får lunginflammation. Men äldre människor har ju mindre vitalitet än yngre människor. Det är därför som vi är mer utsatta för cancer. Och då är det viktigt att speciellt från 50-60-årsåldern att man är medveten om att varannan människa kommer att få cancer. Det är bara så idag. Det har gått, utvecklingen är helt sanslös. Men om det är virusinfektioner och svampinfektioner, då är det ju inte cancer. Och då ökar inte cancern i samhället. Ja, det förstår för dig, Torbjörn. För att jag menar nog på att cancern ökar epidemiskt. Och sen om du säger att man har hittat virus där eller candida där, så är det därför att de trivs alla i samma miljö och de sätter ju ner immunförsvaret allihopa, och ett försämrat immunförsvar är det som också gör att vi får cancer. Så det hänger ihop, jag säger inte emot det alls, men det hänger ihop, men att cancern har ökat något epidemiskt, det är jag helt klar över. Det är ju en del av forskningen som presenteras då handlar om att cancer är egentligen genetiska medfödda problem. Vad anser du om det? Vad jag förstår säger statistiken att ungefär 5-7% är genetiskt betingade. Nu har jag läst en hel del om genforskning som kallas nutrigenomics. Och det betyder att gener är som patruller som går av och på. Så det finns gener som sover hela livet eller väntar på besked. De får det aldrig. Sen har vi då gener som kan leda till cancer. Men man kan också till exempel bröstcancer som sägs. En viss bröstcancer är väldigt genetiskt betingad. Där har man gjort försök med att ändra på livsstil och framförallt maten, kosten. Och då har man slagit
av de här generna så att de somnar igen, så att säga. Så att det finns ingenting statiskt i någonting i en vital kropp. Mm. Och inte gener heller, och inte DNA heller. Allting är flexibelt, rörligt och förändras. Har det här att göra med så kallad epigenetik? Epigenetics, ja. Och kan du beskriva vad det är om... Det är just forskningen på hur påverkas gener och vad är det som gör att de slår av och på och varför får de olika uttryck. Och det är det som har varit revolutionerande på det sättet och vis, därför att förr har man alltid trott att jaha, du är genetiskt betingad för ditten och datten, och då har man liksom förstått att här är mitt öde bestämt. Men idag inser man att det inte alls på det sättet, utan det finns olika förhållanden som gör att gener går på av. Stress kan också vara ett sånt förhållande. Men svensk sjukvård ligger ju längst fram i världen, eller hur? Och de vet det här naturligtvis. Jag tror inte att svensk medicin är den bästa i världen. Jag tror också att man behöver tänka utanför boxen. Och det tror jag att svensk forskning har lite svårt. De är väldigt styrda faktiskt av de forskningsanslag som de får från läkemedelsvärlden. Och det är inte lite pengar det rör sig om. Så staten ger inte tillräckligt för självständig forskning. Utan här har vi en forskning som är starkt beroende av sina uppdragsgivare. Och det är läkemedelsindustrin. Ja, jag ställde medvetet en liten ledande fråga där, att Sverige är bäst inom medicin. Men om jag ställer en liknande fråga då. Om nu Sverige inte är främst i världen inom medicin, vilket land tycker du ligger i täten? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag tycker bara att det finns så mycket inom Tyskland. De är nämligen mycket mer öppna mot komplementär och integrativa mediciner. De har en tradition av att äta olika växter för att skydda sig mot det ena eller andra. Men i Sverige har vi haft en väldigt stark läkemedelsindustri som har varit framgångsrik. Och de styr utan tvekan mycket av svenskarnas uppfattning om vad vi ska göra när vi blir sjuka. Under det att i Tyskland finns det ju såna här komplementärmedicinska cancerkliniker som är otroligt fullsatta. Det är väntetid på ett halvår. De kom från hela världen och tyskarna ligger långt före i att se ett bredare perspektiv. Så det betyder att svensk cancervård är inte världsledande, utan det är, i Sverige så leder läkemedelsindustrin utvecklingen, och det är något helt annat än att vara bäst på sjukvård och medicin. Jag måste säga att jag kan inte uttala mig om hur framskriden den svenska cancer... Men jag tror inte att de står i särklass. Jag vet att Karolinska alltid tycker att de är ledande. Men i min värld så har jag större aktning för de som tänker utanför de normala gränserna, så att säga. Och som är villiga att se mera holistiskt på en sån här sjukdom som cancer är. Ja, i min värld är det en systemisk sjukdom som behöver behandlas på många olika sätt. Inte bara så ensidigt som med operation och cellgifter och strålning, som många gånger skapar en ny cancer. Den tar koll på tumören, men en ny cancer ligger och väntar på att växa till sig. Det är ju så att det kommer hit många svenskar och går de här... får behandling här, eller de lär sig att behandla sin cancer, eller vad ska man kalla det, och hur går det för dem, de här personerna? Ja, det, alltså på klinikerna i Tyskland så får de ibland ta emot folk som verkligen har blivit övergivna av medicinvården, därför att de säger att vi har inget mer vi kan göra, vi har gjort allt vi kan. Och även sådana som är hopplösa så kallade fall har ju klarat sig. Och i Amerika finns det ju enorma rörelser också för komplementärmedicinsk och annan typ av vård. Så jag tycker tyvärr att Sverige har lagt sig på en väldigt
väldigt inskränkt syn på hur man ska behandla cancer. Man vågar absolut inte gå ifrån en giftbehandling till exempel. Och du har ju själv botat din cancer helt med egna eller med annan erfarenhet. Ja, kan du berätta någonting om det? Ja, alltså när jag fick cancer för 16 år sedan, då hade min pappa och framförallt min bror dött i cancer. Så att jag hade inte en erfarenhet av att vanliga behandlingar var något som säkert skulle bota en cancerpatient. Och därför så var jag öppen för att pröva något annat under en begränsad tid. Så det var inte så att jag sa att jag vill aldrig ta cellgifter, utan jag bara sa att jag vill ha 8 veckor på mig att pröva något annat. Och då hade jag en person som jag kände mycket väl som var antikancerdietist. Och som själv hade haft lymfomcancer när hon var 28 år och var också döende. När hon äntligen hittade en läkare i New York som hjälpte henne med avgiftning och andra saker. Så då prövade jag att följa hennes goda råd. Det blev visualiseringar, det blev en väldigt strikt matdiet. Och det blev juicer och det blev att äta aprikoskärneextrakt och olika saker. Och att också stressa av och försöka lösa inre problem och många olika områden var det, och jag mediterade, var mindful och så. Och när jag sen lät undersöka mig 8 veckor senare så var tumören inte längre cancerös, utan den var benign som det heter, alltså godartad, och den hade krympt och efter 3 månader var den borta. Så var det. Är det otroligt? Nej, det är inte så otroligt, för det finns väldigt många andra som har gjort samma sak. Det otroliga var väl kanske att jag vågade säga nej till att börja en behandling och att jag istället sa att jag vill pröva något annat först. Och det var vad jag skulle göra igen. Jag skulle aldrig börja med att gifta kroppen ännu mer, förgifta kroppen ännu mer. För jag tror ju att det är alla de gifter som vi utsätts för dagligen och stundligen som har en stor bidragande orsak till att vi har så mycket mer cancer. Och det bekräftas av Världshälsoorganisationen och EU faktiskt också, att det är på det sättet. Så vi skulle kunna förhindra cancer i många, många fall. Men när du fick cancerbeskedet, fick du det i Sverige eller i, ja, i Sverige? Och tog du emot någon typ av behandling från? Nej, till min läkares fasa. Så han kastade ut mig. Det här är 16 år sedan, det vågar man inte göra idag, men han sa att jag vill inte ha med dig att göra. Så nu är du on your own. Så då tog jag alla mina papper och jag ringde också till de som hade gett utlåtandet om min cancer och bad dem att förnya undersökningen, biopsin. Och de stod på sig att det var en riktig bedömning de hade gjort. Och sen lät jag då på eget bevåg göra en PET-scan och några andra typer av undersökningar för att se efter 8 veckor hur det hade gått. Och det var ju det lyckligaste besked jag fick. Att det hade helt blivit en godartad tumör som höll på att krympa. Och hur konstaterades att cancern var borta efter 3 månader? Ja, för jag gick på regelbundna undersökningar. Det var inte så att jag bara sa att nu ska jag se om det här verkar gå. Utan jag var väldigt noggrann med att se till att jag fick komma tillbaka. Och de gjorde kameraundersökning i livmodern. Och jag kunde se med ögon på en skärm hur tumören krympte själv. Så det var ju väldigt sporrande att kunna vara med i den här processen och se hur egentligen lätt det var att bli av med den. Så att läkarna kunde konstatera det här på vilket sjukhus var det? Ja, det är en av de modernaste sjukhus i Europa som ligger i Barcelona som heter Dechaus. Mm. Så det var ingen tvekan om, jag var där 3 gånger. Så det finns dokumentation på allt? Absolut. Ja. Otroligt, och det förstår jag att då lyssnar ju andra på dig när du har gjort dig fri från din egen cancer. Så att det måste ju vara... Ja, de lyssnar. Tyvärr kommer ju de flesta när de har misslyckats eller när de börjar inse att de har fått tillbaka sin cancer. Och att nu har de metastaser. Och det är ju
ett väldigt svårt skede. Men å andra sidan är kanske, jag ger dem ju inte råd, utan jag säger vad jag har gjort och jag delar med mig av den information jag har, och jag visar också dem vad det finns för forskningsutredningar om cancer, vad som åstadkommer cancer. Min roll är mer att medvetandegöra människor om vad de själva kan göra, utan att på något sätt säga att det här är någon garanti för det ena eller andra. Det skulle jag aldrig göra. Men jag kan ju tala om vad jag har sett och jag har fått fram i alla mina efterforskningar. Och det delar jag gärna med mig om. Kan du ge något exempel på någon annan som kom hit och vården hade misslyckats och det vände och det blev bättre? Ja, det var ju hon som var dietist. Men sen har jag ju varit på tyska kliniker och träffat människor och sett deras statistik på hur många som faktiskt blir friska. Och det är ju tråkigt, för att det är ju ingen som på offentligt håll vill göra en riktig statistik över de här fallen. Men de är ju otroligt många. Så här finns det kommersiella intressen som helt enkelt inte tillåter en, ska vi säga, neutral utredning som visar hur många som faktiskt blir friska av andra metoder, ogiftiga metoder. Men det är många, det är tusentals över hela världen. Men om vi tar de här tyska fallen, eller sjukhusen, eller klinikerna, då menar du att då finns det dokumentation där på, ja, att de blir friska? Absolut. Men det finns det ingen läkemedelsmyndighet som sätter ihop statistiken? Och de är inte intresserade. De vill inte se den statistiken. Märkligt. För jag menar, de tyska klinikerna är ju godkända av hälsovården i Tyskland. Så att jag menar, det här är helt offentliga och högst respekterade. De kommer från hela världen för att behandlas där. De har ju enormt gott rykte, och tyskarna är ju så duktiga på analys och laboratorietester, och de har ju väldigt avancerade också apparater som de använder. Och tyska medier, vad skriver de om de här fallen? Ja, det vet jag faktiskt inte, för jag läser inte tyska tidningar, men jag tror att, eller vad jag vet, det är att om en patient frågar om deras onkolog känner till alternativ eller komplementärmedicinska alternativ till cancerbehandling, så är de tvungna att informera. De får inte undvika att informera. I Sverige är det tvärtom, att man får inte informera, även om man vet om bra kliniker som fungerar utomordentligt professionellt, så får man inte det. Och i Tyskland är det tvärtom. Man får inte frånta patienten möjlighet att veta och kunna välja. Och vilken instans är det som bestämmer i Sverige att man inte får berätta det här? Jag tror det är Socialstyrelsen. De är enormt auktoritära. Och jag hade en god vän som var tysk och som var specialist på något som är hypertermi, som hade öppnat en klinik i Sverige. Men han fick stänga den, och nu är han i Tyskland och han är överrumplad av människor som står och knackar på hans dörr. Och han har en jättefin ansenlig klinik där de gör andra saker också. De hjälper till med diet och de hjälper till med emotionellt arbete. Det är många olika saker. Kommer du ihåg vad han heter? Henning Saupe. Heter han. Henning Saupe. Henning Saupe. Ja, och han stängdes ner av Socialstyrelsen. Vet du om, jag tror att svenska medier skrev om det. Ja, det gjorde de. Därför att hypertermi är något som är forskat på. Det finns hundratals utredningar. Det är totalt ofarligt om det sköts av en utbildad läkare. Det finns inga bieffekter, det finns ingenting. Det som har en hög feber under kontrollerade former i en kort tid. Minns du vad svenska medier skrev om Saupe? Nej, det gör jag inte, för jag bodde inte i Sverige då. Men jag träffade honom bara för 1,5 år sedan på hans nya klinik. Och han har redan fått stänga den för att öppna en större. Så han har redan flyttat. Så det går jättebra för honom. Och han är utbildad onkolog också. Så han är inte liksom någon sån här shaman som många tror. Utan ytterst seriöst arbete. Välforskat.
evidensbelagt. Vad skulle du göra om du var svensk cancerpatient? Om du själv hamnade? Om jag hamnade i den situationen, oavsett om jag bor här i Spanien eller i Sverige, så skulle jag definitivt, beroende lite på hur långt det har utvecklat sig, men jag skulle göra det jag gjorde förra gången, som jag har god erfarenhet att det, att och då slår jag på alla bromsarna och verkligen avgiftar kroppen och ser till att jag inte har överhuvudtaget några gifter i min närliggande miljö, så att du vet, allting ska vara så naturligt ekologiskt som möjligt. Och sen om jag känner att det inte fungerar, då skulle jag absolut åka till en klinik i Tyskland. Jag har högsta respekt och tilltro till vad de gör där. Jag vet att de skulle fixa det. Och hur ska man göra med kostnader och sånt där? Ja, det som är det sorgliga, att i Tyskland så får ju man delvis betalt för att göra såna här andra komplementär medicinska och integrativa. Du menar för tyskar? Ja, för tyskar. Men Sverige är ju fullständigt skygglappar på, så att det finns ingen möjlighet att försäkringsbolag eller de landstingen skulle kunna tänka sig det. Och det är väldigt tråkigt, för att det skulle inte vara så att folk som har råd kan söka en sån här. Men till exempel Reagan som var president i USA, han åkte till Tyskland och han levde ju till han var 96, och han fick cancer när han var 20 år tidigare. Och han stängde ner väldigt mycket av den cancerundersökning som hade gjorts hittills då i USA. Han kritiserade verkligen den moderna skolmedicinens behandling, och han gjorde som sagt den integrativa behandlingen i Tyskland, och han levde i 20 år till. Och det vet ingen om, men inom vissa kretsar vet man mycket väl att det var så. Jag trodde han fick cancer och dog av cancer. Ja, 20 år senare kanske han dog av det. Det vet jag inte, men han var 96 tror jag, så att det är ganska hyggligt att leva så länge. Otroligt. Ja. Men har man inte rätt att ta med sig sjukförsäkringspengar från Sverige om man åker till Tyskland för att få bättre vård? Nej, man måste följa den strikta svenska vården. Och det finns bara operationscellgifter, hormonbehandling och strålning. Sen talar man nu om att man ska göra mer personaliserad, vilket är hög tid, eftersom cancer ser inte ut likadant hos alla, och den kan ha olika anledningar att den har kommit tillbaka. Men jag tycker det är sorgligt att Sverige är så otroligt auktoritativt och konservativt när det gäller cancer. Att öppna sin syn på hur man kan göra en mer integrativ cancerbehandling. Vad skulle det kosta, tror du, att åka ner till Tyskland och få ligga på en klinik i 2 veckor? Ja, det är nog mer än 2 veckor. Det är väl en 3-4 veckor. Jag vet inte riktigt, men kanske 50 000 euro. Så det är mycket pengar. Väldigt mycket pengar. Men många kan göra som jag. Jag betalade ingenting, utan jag gjorde ju min strikta diet. Det beror på liksom vilket stadium man är i och hur allvarligt det har utvecklats. Men jag menar, en liten tumör som just är kanske första, andra, till och med tredje stadiet, tror jag att man kanske kan börja med det, och ser man att det blir ingen effekt utan den fortsätter att växa eller den blir inte godartad, då kanske man får försöka sälja någonting, om man har något att sälja, för att åka till en sån här klinik och klara sig med det. Men tyvärr är det så att i Sverige finns det ingen möjlighet att få hjälp vare sig från försäkringsbolag eller landsting. Men kanske öppnar det sig, för det är ju mycket billigare behandlingar än det som ges på landstingen. Mycket billigare. Och så det är en morot för landstinget att man kan köpa billigare vård då? Ja, men än så länge har man inte godkänt den typen av vård i Sverige. Jag tror absolut inte att, även om det skulle visa sig vara mycket billigare och framgångsrikt, att det är moget ännu i Sverige för att tillåta människor att få välja sin vård. Men vems kropp är det? Och om det är min kropp, kan jag inte få välja och få hjälp av landstinget? Jag har ju ändå betalt mina skattepengar. Varför kan jag inte få välja om jag tar ansvar för det själv?
Kan jag inte få välja? Varför ska alltid myndigheterna veta och bestämma över min kropp? Det är för mig en ofattbar gåta faktiskt. Tack för den här intervjun. Jätteintressant, Kerstin. Och man hittar dig på nätet. Du har en blogg numera. Allt om cancer. Allt om cancer. Eller Kerstins preventiva cancerblogg. Och där får man väldigt mycket information också om hur man kan förebygga cancer, vilket jag anser är en av de viktigaste saker vi kan göra för att hålla oss hälsosamma och cancerfria i många lyckliga år. Ja, och så du bjuder på den informationen gratis? Ja, det gör jag. Och man kan läsa dina artiklar i News Voice också, där du bjuder på dina tips och så vidare och dina erfarenheter. Så det är fritt fram för var och en att välja själv och ta kontroll över sin hälsa, kan man säga. Tack för intervjun.